Men då kör vi helt enkelt igång med briefingen för uppdrag 3 i Operation Freedom Bell då. Och Humint, det vill säga någon som står på ett berg med en kikare, har rapporterat att bombflygplan har startat från baser på den amerikanska västkusten. De flyger i princip åt det här hållet. Vi vet inte riktigt exakt var, men vi beräknar att de kommer vara över Las Vegas om ungefär 10 minuter. Vi förväntar oss att dessa bombplan har våra flygbaser som mål eftersom den här gruppen flygplan har varit till besvär för fienden de senaste dygnen. Undantaget några flottans Top Gun-flygplan, A4, som vi tagit in för markunderstöd för att utföra en offensiv mot byn som vi förlorade igår, så kommer alla flygplan delta i försvaret av flygfälten. Chevy står på Betty, Pontiac står på Mesquite och Ford står på Groom Lake. Samtliga baser skyddas av ett robotbatteri av typ Hawk och vi måste utgå från att fienden har planer för att neutralisera dessa. Vi kommer starta så fort vi är klara, vilket i princip innebär att gruppcheferna bestämmer när ni drar iväg, men stanna inte på marken längre än nödvändigt. Ford Flight bär Sidewinders och Sparrows. A4 har fyra stycken Sidewinders och Pontiac de har två. Fienden beräknas komma från Las Vegas-hållet och Las Vegas är fortfarande täckt av luftvärn. Så flyg inte för nära Las Vegas, men i övrigt håll koll efter vart fienden kan komma ifrån. Håll er nära det flygfält ni startar ifrån och var uppmärksam på radiokommunikation från antingen Mother på 305 eller AI-AWACS på 251. Som sagt, huvudkanal med Mother är 305. AI-AWACS är då 251, men vi förväntar oss att vi kommer förlita oss på Mother. I övrigt borde radiokanalerna vara som de står här. Frågor på det? Shooter sänder på 116, hör ni mig? Ford 1-2 kom. Ja, det. Ja, Ford 1-3 hör också. Du hörs på Discord. Ford 2, när vi är klara så taxar vi ut och startar och försöker hålla en hyfsat samlad formation som inte faktas ensamma utan vi faktas som en tre grupp. Ford 2, 2 kom. Ja, 2, 3. Fast det är 4. Ja. Huggis, jag hör dig. Vi hör dig också, Mother. Trevligt att ha dig med oss. Ja, Mother är Sunrise på 305. Mother lyssnar. Ja, ett ögonblick bara. Jag är lite ringrostig. 1-2 redo. Så hör jag mig. 1-3 redo. You're way too fast. Man, a CO will bust their balls for that. Are you out of your goddamn mind? Oh, we got mud. 1 o'clock. Mother, 4-2, 3 Phantoms, Heat och Winders ner av plasten. Jättebra, men jag har ett litet problem med min LOT ATC där den bara visar målpunkt från, från Bullseye. Och det brukar inte jag använda, så jag är lite dålig på det. Jag vet inte hur jag får bort det. Vi låter er engagera först så håller vi oss i vänteläge och kollar om vi behövs efter ni är klara. Pontiac till Mother, vektor till numbers.
40 miles. Ja, du kan väl styra in det i ett getingbo med strax för över 121 grader, 32 nautiska. Du kan styra dit också. De kommer inte att klara av det. Kan du ge mig riktningen? Tack. Good luck. Mother, detta är Shure. Jag har visuellt en fyrklump vad som ser ut att vara en större flygplan minst klockan 12. Jag kan inte ge alla direktiv på samtidigt. Nu ska jag hjälpa Skate först. Ögonblick. Inga problem. Vektor 096. Styr rakt in i ormgropen. Pass på, det finns även friendlies. Shure Fox 1, 096, det är taget. Circuit och company styr 085. Ni styr åt fel håll just nu. 085, 16 nautiska. Pass på för friendlies. 085, 16 miles, 8 miles. Hackes till Mother, bäring till närmaste bilen. Mud on her nose, we have a bandit, 12 o'clock, 10 miles. Shooter, Fox 1. Eller inte. SA 2. Shure Kriter, detta är Badgers. Tyvärr, Hackis, jag ser inte dig på kartan. Jag måste leta lite. Hittar inte frukter heller. Har Esper träffat av någonting? Men jag kan meddela att ni har bad guys runt överallt. Det är bara att kolla runt er, för ni är typ snart merge med allihopa. Fox 2. Gå och verka till hållet. I'll continue with the standard scan pattern. Missile, 10 o'clock. No flame return, it's abandoned. Okay, air contact. Let me see if these are ours. We have a bogey 2 ship, raw, right 10, 20 miles, 23,000. We've got a bandit 2 ship, raw, right 10, 8 miles, 18,500. And a bandit, raw, right 5, 30 miles, 17,500. We have a contact, left 5 degrees, 8 miles, 18,500. Rock, 1001, 1002, 1003, 1004. Mother, kan du ge mig bäring till skater? Alltså, jag ber om ursäkt, men jag kan inte, jag har jättesvårt med inställningarna i det här låtet att se. Jag måste vänja mig, det ser helt annorlunda ut än vad jag är van med. Ghost här, ser fortfarande en badger kvar i luften som contrailar. Håll på och vänder runt för att attackera. Watch out, Mud, 3 o'clock. We have a bandit, 2 o'clock, 5 miles. Oh, you son of a... I lost the lock. Going back to standard scan pattern. SA-3? No IFF, target is a bandit.
Kör du på Final Groom Lake Traffic, bana X söderifrån. Har du kul, Airfix? Måste ju kolla alla mysko människor som dyker upp här. Jag har rapporterat in att jag är på väg att landa 3 gånger. Ja, och det gör det väl inte mindre mysko. Måste kolla att du är du, vet du. Kör du tillbaka på marken. Taxa till banänden. Eller närmaste avfart snarare. Airfix kommer in. Airfix Groom Lake kommer in för medlemspassage bana 32 right.